Ja. Ja. Har dere truffet hverandre? Ja, jo, men sånn. Du har noe her som ikke jeg har. Nei, jeg har noe annet, altså. Jo, vi har truffet hverandre før. Ja, ja da. Har dere truffet hverandre sånn? Ja, sånn, ja, ja, på en gang sånn her, ja. Jeg har kysst hverandre. Ja. Mer skjegg. Syns du det ligner? Hva? Syns du det ligner? Ja, jeg tycker det. Fint. Jeg skal bra, va? Og du synger også sammen med barn nå. Er det noen grunn til det? Nej, det är det inte annat än att vi hade en bit där vi behövde barnröster. Ja. Så att vi satte ihop en kör med producentens fettrar och producentens barn och Mariana och Lotta och släktingar. Ja. Decibelkören kallas det för. Och det har nog med Karl Johan att göra. Ja. Ja. Turistens klagan. Turistens klagan, ja. Ja. Varsågod. Du gör bara. Vi prövar det. Ja. Nei. Da går jeg. Ja. Ja. Du kan godt sitte. Kom. Det sjunger några glada ungar på Karl Johan. De låter starka och fina som bara ungar kan. Själv är jag bakom lås och bom på mitt hotell. En kväll bak barrikaden, en vanlig kväll. Över mitt huvud svävar en kolsvart gam. I rummet bredvid mitt sjunger en tokig dam. Och jag är trött och tveksam, men det är bra sång är glad. Om inga ungar funnits så sputar jag. Min dam, att språket slinter i vissa fall på grund av snön som blöter fast och kall. Stor sak i det, skidåkning har också skärm. Gnid in i skinnet nästan så blir det varm. I dag att språket gnisslar i vispen. Grund av snön som gnisslar fast det är kall. Stor sak i det, skidåkningar och så skärm. Gnid in ditt skinn med nässlor så blir du varm. Längre finns, då är allting slut. Vad är det då för mening att man står ut? Visst har det blivit kaos i tidens lopp, men så länge det finns ungar så finns det hopp. Du kan gå på kåken, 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 på k